Och det där Minecraft är väl inte så jävla roligt. Varför han spelar alla det hela tiden för? Idag är jag så lycklig, så lycklig, så lycklig. Jag är så jättelycklig. Jag sjunger tralala. För allting slutar lyckligt, så lyckligt, så lyckligt. Idag är jag så lycklig, för allting gör mig glad. Hej mina vänner, välkomna till vloggen idag. Jukas heter jag. Det här blir en ganska kort vlogg idag, just för att, ja... Jag blir ju fast i den jävla Minecraft. Jag tyckte så här i början, alltså, det där Minecraft är väl inte så jävla roligt. Varför han spelar alla det hela tiden för? Och så testade jag lite singleplayer-läge, för jag vet inte, vad säkert ett år sedan eller någonting. Eller kanske inte så länge, jag vet inte. Eller halvår kanske, eller någonting. Jag köpte det i alla fall, jag vet inte varför jag gjorde det. Man var väl tvungen att köpa det, jag var inte så insatt. Kostade ju inte speciellt mycket pengar heller. Men i alla fall, jag köpte skiten. Sen körde jag lite grann, tyckte det. Alltså jag körde ju inte på någon multiplayer, utan jag körde ju bara på single player. Jag vet inte, survival kanske, ja, någonting sånt. Jag körde lite grann. Tyckte bara, ja, jag vet inte. Alltså jag brukar gilla spel när man bygger saker. Jag menar SimCity, jag älskar det, helt underbart. Sims tycker jag faktiskt också är rätt okej. Men jag fastnade inte riktigt för Minecraft. Jag kände, nej, jag vet inte. Jag vet inte. Det är väl så där. Så jag la det på hyllan ett tag. Och sen så såg jag att det var väldigt många. Jag menar, Nico, vad heter det, spelar ju. Och så var det Dilfen och alla de där spelade. Så tänkte jag, vad fan, varför spelar de det? Är det så jäkla kul egentligen? Så jag tänkte jag skulle testa det igen. Men då var det nog fel. Jag kunde inte uppdatera skiten. Så att jag kom inte ens in på det. Min dator är lite... Vajig, så att... Kunde ha med det att göra. Men det var liksom... Jag bara, okej. Nej, det går inte riktigt. Så jag sket i det. Och lät det vara. Och sen så lyckades jag... Jag vet inte. Fixa till min dator på lite vänster. Dr. Rage hjälpte mig med det. Tack, Rage. Så då gick det plötsligt... Men det kan ha varit den nya uppdateringen också till Minecraft. Men då gick det att liksom uppdatera. Så provar jag. Och nu fan är jag fast alltså. Jag skrev på min Facebook i början. Alltså ja, nu vill jag testa att spela Minecraft. Finns det någon server? Uff, kom det en massa server. Så att jag har två hus. Men det är ett hus som jag håller på med extra. Eller en server på ett hus som jag håller på med väldigt mycket just nu. Som jag håller på att bygga upp. Och jag har skaffat en inneboende på övervåningen. En inneboende lite längre in. Men jag klarade ut Minecraft på en vecka. Jag kom till slutet. Det kom eftertexter. Jag fick en väktare i mitt hus. Det ska ni få se. Det får ni se på spellördag faktiskt. Jag ska lägga upp en till Minecraft. Men det kommer bli lite Battlefield och annat skojst också. Hoppas jag. Om jag får till mitt capture card har, eller capture card, min PVR har fuckat lite, men jag tror jag vet vad jag ska göra. Det var det. Så att nu har jag börjat spela Minecraft, så nu sitter jag och spelar Minecraft. Sen vill jag också tacka allihopa som var med på tittarhelgen i helgen, och jag vill tacka alla som har tittat, och jag hoppas att ni har fått lite fler subs. Jag fick inte fler subs. Jag förlorade 6 subs faktiskt på den här tittarhelgen, vilket var, jag tycker det var rätt okej faktiskt ändå, för jag trodde jag skulle förlora mer med tanke på att jag spammar ut videos under 24 timmar. Dumma jag glömde liksom att stänga av autoshare-funktionen till Facebook, så att min personliga Facebook vart ju överöst utav de här filmerna. Vi kommer ha titta helg igen, absolut, men jag kommer inte ha det på det sättet, jag kommer ha det på ett annat sätt. Ni som var med i titta helgen, ni kan väl höra av er till mig, skriv till mig hur ni uppfattade, om ni fick fler subs, om ni fick fler tittare liksom. För det var ju ett litet annorlunda sätt att göra det på. Jag menar, många har ju liksom en vecka med shoutouts vecka och så kör de en video varje dag. Nu liksom komprimerade jag allting lite som jag körde förra gången, men då tror jag körde 14 videos eller någonting. Nu körde jag liksom 24 videos på ett bräde en gång i timmen, och det var intressant. Ni kan väl höra av er till mig, skriv någonstans. Nu ska jag sova, för jag ska jobba. Och jag är fortfarande inte riktigt frisk från förkylningen. Jag hostar fortfarande. När man anstränger sig, då blir det jobbigt. Men ha det bra så länge allihopa. Så ses vi. Ibland är han så ledsen, så ledsen, så ledsen. Att någon kan vara trumpen och inte må så bra. Hej, hej. Jag heter Fia. Glöm inte att prenumerera på Jurgas innan ni går.